Ja, Martin, vi ska titta nu lite grann då på börsen som har varit öppen i 11 minuter. Dagens vinnare så här långt verkar vara Systemair, va? Ja, de är i alla fall i toppen och nosar. En stark rapport, och jag sa vd-kommentarer här att det handlar inte om prishöjningar som fick den organiska tillväxten öka, utan att det var volymer. Och det är ju väldigt intressant om man drar ut den trenden lite grann, att det faktiskt kommer igång med beställningar på lite mer investeringsvaror, inte bara att man håller det löpande igång. Liksom, utan, för det är ju det hela den här börsuppgången egentligen bygger på, att industrin ska komma loss med lite större investeringsefterfrågan, inte bara tugga på sidledet som det har gjort i 5 år nu.